Sverige är ett handelsland med 130 000 handelsföretag, 600 000 medarbetare och 10 miljoner kunder. I handelslandet skapas städer, handelsvägar, logistik, skatteintäkter, investeringar och innovationer. Alla deltar i handeln och ur handeln kommer våra största exportframgångar. Branschen har högre produktivitetstillväxt än industrin och står för mer än en tiondel av BNP. Var femte karriär och var sjunde skattekrona skapas i handeln. Svenska handelsföretag är drivande i klimatomställningen och digitaliseringen, både i Sverige och i världen. Utvecklingen är formativ för Sveriges arbetsmarknad, samhällen och konkurrenskraft och påverkar alla människor i landet varje dag. Men handeln utmanas av internationell konkurrens, klimatförändringar, konjunktur och säkerhetsläge. Värderingar och identitet står på spel. Förstärkt handelskraft som kan utveckla lösningar på de problem hela samhället står inför krävs reformer. Ett köp i handelslandet Sverige är mer än en transaktion. Det är ett bidrag till en levande ekonomi. Det skapar jobb, företag och innovation och stärker bandet mellan stat och landsbygd. Handeln sätter Sverige i rörelse, bygger framtidens möjligheter och för oss alla närmare varandra. Det är handelslandet Sverige.